på Bank Sweden, Google Educator Group. Martin Björklund heter jag. Jobbar till vardag som lärare på Kunskapsskolan i Norrköping. Där undervisar jag efter tiden i svenska. Men har under många år jobbat på mellanstadiet. Många ämnen. Nu tänkte jag visa för er lite grann vad Canva är för någonting. Det är jättekul att vi har så mycket publik. Men då tänkte jag bara med fråga. Är det någon här som har använt Canva någon gång? Det finns ju några stycken, men det är inte helt bevisat. Men för de som aldrig har använt Canva och inte vet vad det är, det är ju hemsidan, canva.com. Där kan du göra olika digitala, vad ska man säga, allt möjligt. Det kan vara allt från en logotyp till en affisch, till en banner som du kan ha på dina sociala medier. Egentligen alla digitala presentationer kan man tänka sig att man kan göra här. Och jag är absolut ingen expert på det, för det finns ju hur mycket som helst. Ett konto är gratis. Om du bara reggar dig som en vanlig person så får du tillgång till en del av funktionerna och vissa blir betalfunktioner. Jobbar du däremot på en skola så kan du ansöka om education-licens och det är helt gratis. Då får du typ alla funktioner gratis. Så det är ett tips att göra. Det är en lite bökig process, men bara googla Canva for Education och anmäla där så kommer du få tillgång till allting. Så här ser startsidan ut. Och det lättaste sättet att orientera sig beroende på vad man vill göra är väl egentligen att söka i sökfältet. Och det finns som sagt hur mycket som helst. Jag tänkte visa tre saker idag som jag har använt med, som jag har nytta av. Det ena är en kalender, en månadskalender som brukar lågstadielärare. Jag tycker det är jättekul att pyssla med och sätta på väggarna, så det ska jag visa. Jag tänkte också visa hur man kan konstruera en logotyp. Det kan till exempel vara en uppgift i bilder på högstadiet eller liknande. Eller om man har det för något eget privat företag eller något, som jag har rätt tillsammans med fru. Och så tänkte jag avslutningsvis visa hur man kan göra en banner till ett classroom. Du vet, vi har ett classroom så där längst upp. Det kan vara rätt tråkigt, det är någon färg eller du kan välja någon bild. Där kan du skapa något som är lite roligt. Så att vi börjar på det sättet. Och ja, men lättaste sättet som jag sa, tryck på sök. Så jag tänker att jag behöver demonstrera en logo då. Och bara jag söker här så finns det ganska mycket mallar man kan leta efter. Och trycker jag på den som är logotyp där, då kommer jag få fram massvis med förslag. Och den som inte är så duktig på bild och sånt som jag har ingen fallenhet för det. Men här finns sjukt mycket snygga mallar som du bara kan välja och sen kan du utforma dem lite hur du vill. Så att jag tänker att jag bara tar någon som jag tycker verkar snygg. Den där var rätt läcker. Trycker jag på den så har jag möjlighet att anpassa den här mallen. Det är någon som har skapat den som delar med sig av den. Och då tänker jag att jag trycker på anpassa. Då får jag möjlighet att jobba med just den här mallen. Anpassa text och sånt så som jag vill ha det. Så att det är min alldeles egna. Och det här är grundvin i hur man jobbar i Canva. Du kommer alltid om menyn här på vänstersidan. Du har olika element du kan jobba med. Där kan du scrolla, det finns ju mycket som helst. Jag nämnde ju där att om du inte har en education-licens, då kommer det vara en liten plupp där som visar att den här kostar en dollar eller något. Har du education, då ser du att nästan allt är gratis. Det finns lite olika möjligheter här, men man är mestadels under element. Och då kan man jobba här. Men jag tycker den är ganska snygg. Jag vill inte ändra jättemycket. Men jag vill ju ändra texten för mitt företag och vad jag önskar skapa helt intressant. Det går nästan inte att misslyckas med, för ni ser bara jag håller musen över så börjar den markera ganska mycket. Så trycker jag på den och sen ändra texten. Det här är ju bara typsnitt egentligen. Och vårat, jag låtsas nu att det här är för min och min frus företag. Det heter M. Och M. Och sen det här blev inte jättebra. Det funkar ju inte superbra. Men det finns såklart inställningsmöjligheter. Man kan ju göra det mycket mindre, se om det passar in till slut. Eller så kan man dra som de allra flesta sakerna. Tills man hittar något som man nu börjar lite mindre. Så det är väldigt enkelt att använda sig av. Du kan dra i öronen så som du vill. Och sen flyttar du och lägger den här där du vill ha den helt enkelt. När du känner dig nöjd med att du har den. Så tar du och jobbar med nästa del. M&M är lite skitsnyggt, men det får väl vara så. Och vill jag inte ha den här typsnittet så kan jag självklart ändra till något annat här uppe. Det här var ju bara en mark. Och det finns väldigt många att ändra på.
Men nu behåller jag den, ändrar nästa del. Och mitt efternamn sa jag var Björklund. Det är inte heller jättebra. Precis samma sak där. Jag bara markerar, jobbar så vi hittar en storlek eller något som känns lagom. Eller tills du tycker att det är snyggt. Det passar ju inte jättebra egentligen. Men kanske om jag övar lite större. Vi blir nöjda. Kan hitta någonstans att lägga den. Centrerat. Och då är det precis som i de flesta idag. Att du får hjälplinjer så du vet när du har den i mitten och så vidare. Alla saker som man ser här är olika typer av element som är flyttbara och beteende inställningar. Vi dyker alltså oftast upp en liten meny här uppe där du kan välja färger, välja tjocklek och så vidare. Och när du har lekt färdigt och har någonting som du känner dig nöjd med så får du använda det mycket mer. Och då behöver du på något sätt spara ner det. Om vi nu säger att jag var nöjd med detta, då trycker jag på dela här uppe i hörnet. Och så får jag ta ner det på det sättet som jag vill ha det. Och jag brukar trycka på lära ner. Och så får jag välja lite finformat jag vill ha. PNG brukar funka bra. För då är det genomskinlig bakgrund ifall det skulle vara något som inte ska vara färgat. Så kan du ha det på det sättet du vill. Så får man meddela till din dator. Så kan man till exempel göra en logga. Behöver inte skapa så mycket själv. Hitta något som är ganska snyggt. Anpassa det på ditt eget sätt. Det var nummer ett då. Vad sa du mer att jag skulle visa? Jo. Jag skulle ju försöka visa någonting som man kan använda av i Classroom. Och vad ska vi komma till startsidan här? Finns det? Du går in på skapa en design. Här kan man för övrigt söka. Och som jag sa, det finns hur mycket som helst. Men nu ska jag göra ett Google Classroom sidhuvud. Hur många här jobbar med Classroom på något sätt? Ja, ganska många. Det gör ju de allra flesta eleverna i våra skolor idag som jobbar i en Google-miljö och läraren skapade ett klassrum. Längst upp i klassrummet så finns det ofta en liten bild. Den brukar vara rätt tråkig, den kan vara i färg och så kanske det står så kunskapsskolan, basket 8 är inte så mycket mer. Här kan man precis göra vad man vill då för att få den att bli lite snyggare. Och i princip så är det bara att leka sig fram, välja något som skulle kunna passa. Och här tänker jag att vi ska ha med en design här. Då lägger den till sig på en gång. Ska man kunna tänka att den är inte så modifierbar, men det är den verkligen. För ni ser att det här är en tabell. Jag kan ändra innehållet här också. Så om jag vill att det här skulle finnas med så kan jag ändra vad det ska stå här. Så nästan allt som finns är redigerbart. Kanske jag vill ha lite fokus på betyg här, vi ska satsa på att höja våra betyg och så ska de här staplarna på något sätt representera betygen som vi har i våra klasser eller något sånt här. Yes, då är jag nöjd med den där och så flyttar vi den där. Vi skulle väl ha liggande lite på höjden som är där någonstans. Men jag behöver ju kanske ha någon bakgrund eller någon form eller någonting. Och då är det egentligen bara att scrolla dig igenom alla meta så kommer det komma massvis med användbara saker. Det finns ramar, det finns samlingar. Och hittar du inte det du vill ha? Nej, vad gör man nu? Då söker man. Bakgrund. Och se vad vi får upp. Nu kommer det ganska mycket. Den där kanske blir snygg. Den var lite liten, men som allt annat. Bra i hörnerna. Så kommer den att bli så stor som vi vill ha den. Och den kommer anpassa sig. Passa ganska bra med färgerna med deras linjer. Jaha. Nu syns ju inte riktigt det jag gjorde. Det är lite problematiskt. Och så har ni det om varför. Vad sa du? Ja. Den här jobbar ju med lager. Varje sak som jag lägger till blir ett lager. Man lägger lager på lager, lite som vi jobbar med kläder ibland. Så här måste man ju flytta lagren framåt och bakåt beroende på hur det ska synas. Det finns lite olika sätt att göra det också. Här ser ni jag högerklickar nu. Två fingrar på Comox. Då finns det lager. Och den här som visas nu, den vill jag ju ha längst bak. Skicka längst bak. Då syns återigen min lilla stapel som jag vill ha.
Nu behöver jag få in någon text, för längst upp i ett krav så vill jag att det ska synas ganska tydligt vilken klass är det, vad är det här för någonting. Så att lägga till text kan vara lite bökigt. För normalt sett är man van med att det finns en sån här T och en ruta så ska man lägga till text. Det finns det inte här. Så kan man inte alltid superenkelt, men såklart sökfunktionen. Jag gillar sökfunktionen. Text. Lägg till en textruta. Och då får man en textruta och då är det bara att skriva. Det blir väldigt litet nu. Så frågan är om det där var så roligt egentligen. Finns det inte något roligare sätt att lägga till text? Det borde ju finnas. Det blir också bra. Söker efter text så kan man få upp lite annat. Men här skulle jag egentligen ha något som är lite snyggare saker. Så ska se om jag hittar något bättre där. Nej, ingenting. Då får jag skapa min egen text. Jag får gå tillbaka hit. Skriva det jag ville skriva. Och precis som en vanlig ordbehandlare så markerar den texten du vill ha, gör den så stor som du vill ha den. Och lägg till eventuella element sen. Det här i sig blir inte supersnyggt, men du kan jobba på det på olika sätt som helst. Anpassa med färger så att du får det så som du vill ha den. Och sen så flyttar du texten där du vill att den ska vara. Men nu blir det tydligt att det finns ganska mycket element. Och de har olika former och det kan bli olika snyggt. Det som är ganska nytt här är att även Canva använder sig av AI och man kan få den att generera olika typer av saker. Och det kan man få även här. Och då, om vi vill testa det, bara för att se. Det funkar ibland ganska bra, ibland inte så bra. Men jag vill att den ska generera någonting. Vi hade ju fokus på lite betyg här denna gången. Och så vill jag då att vi ska få till en bild som kan passa på det. Så då får jag skriva in en prompt här så den ska generera en bild. Så jag testar att skriva in något. Jag skrev nu in en bild på två personer som firar en seger med en pokal framför Eiffeltornet. Och så får jag välja vilken stil den ska ha. Då tycker jag att jag tar en drömmande stil på det. Och så trycker jag på den här bilden. Ska vi se, det brukar stå att det tar en liten stund. Den behöver tänka. Så vi ska se vad den får fram här. Jag har testat detta ett par gånger. Ibland blir det ganska bra. Ibland blir det inte riktigt så bra. Igår när jag satt och förberedde mig lite så på något sätt så försökte jag få med en linje i en gränd som smyger. Det blev inte riktigt bra. Jag vet inte varför, men fixar inte det. Men det här blev ganska schysst. Vi ser några personer, kanske inte två överallt, men ja, det blev en bild som man skulle kunna ha med här. Eller i något annat sammanhang. Kanske inte passar jättebra till någonting som ska vara i classroom. Men jag ville ändå demonstrera AI-funktionen, att du skriver en prompt och kan få fram en bild som den genererar. Det är det senaste. Det är någonting som kommer växa. Det finns även videovariant av det här. Det här är ett program som man kan sitta och leka med hur länge som helst. Om man tycker sånt här är roligt så kan man fastna i det. Så det är mitt största tips till er efter idag. Om ni tycker att det här är spännande, bara gå in, skapa ett konto, lek. Vad kan man ha där? Det finns många användningsområden. Och det som är bra är att eleverna kan också jobba med det. Det är helt gratis för elever också. Så på våran skola så vet jag att bildlärare jobbar med det. De har vissa uppgifter som de ska göra i Canva. Och det blir ganska enkelt att skapa någonting ur ingenting. När jag var färdig med när så du bara laddar ner den och sen laddar upp i klassrum. Det var då mitt tips nummer två. Vi ska kika på en grej till och det sa jag ju var kanske lite mer anpassat för lågstadiet. Där har jag haft många kollegor genom åren som älskar kalendrar. Man vill ha allt uppe på väggarna, man vill se tydligt och visa för eleverna vad händer idag, vad händer imorgon, vad händer nästa vecka. Och istället för att köpa och göra sånt som kostar pengar så går det såklart att
skapa här. Ska vi se. Vi söker, jag tror att det hette Monthly Planner. Man kan söka på svenska också, men som många funktioner så är det bättre på engelska. Här finns massvis med mallar som är ganska snygga redan från början. Jag tar någon som är kanske lite mer går att jobba lite med. Och här drar upp en kalender, det är alla månader på året såklart, det är förberett. Rakt upp och ner skulle jag kunna ta den. Men jag kanske vill ha lite färg istället. Den här är svartvit. Då är det precis som jag visade innan. Du väljer något segment här som du vill göra någonting med. Ändra färgen då till det du vill ha den. Om du tyckte att det där var för tråkigt. Nej, jag vill ha röd. Då sätter du röd på den. Jag vill också att den där ska vara röd. Då sätter du röd på den också. Ganska ofta får man upp den där frågan. Vill du ändra alla? Då ändrar man alla. Och då blir den helt plötsligt lite mer levande från att den var svartvit. Du kan gå in på detaljnivå och ändra saker i varje ruta. Så alla de mallarna som finns, och det finns, jag vet inte hur många tusentals mallar. De är väl förberedda och det är bara att gå in och använda egentligen. Anpassa dem på det sättet som du vill ha. Det var lite kort vad jag hade tänkt demonstrera för Eva eller Kamma. Har vi några frågor? Någon som undrar någonting så kanske jag kan svara på det. Ja. Frågan var om det är lättare att göra presentationer, vilket man kan göra här. Om det är lättare här i Canva än i presentationer, Googles presentationer. Mitt svar, mycket lättare i Google. Google är ju bra på att de håller det väldigt simpelt. Det här kan vara lite frustrerande ibland. Jag sa innan att jag och min fru har ett företag. Jag är visserligen bara aktieägare i det. Men jag hjälper den ibland med vissa grejer. Som till exempel Canva-saker. Och jag sitter och sliter mitt hår ibland när det är någon liten detalj som hon vill ändra. Och jag har inte riktigt fått det att funka. Det är inte superenkelt på det sättet som Google kan vara. Där går det nästan inte misslyckas. Så då skulle jag nog ändå använda mig av det. Men man kan ju använda, göra liksom designer härifrån som man sen kan använda i sina presentationer. Vi såg här för en liten stund sedan när man var här och tittade på Ulrika som jobbade med Escape Room. Hon hade jättemycket snygga bilder. Alla de bilderna kan man göra i Canva. Då ska man importera dem till en i sin presentation i Google. Fler? En fråga till här. Frågan här var hur man då få aktivera sin education-licens, att en del har krånglat med det. Det var så jag tolkade, va? Ja. Nej, jag har inte riktigt svårt. Jag hade läst tidigare, för jag har med ganska många forum, att jag har krånglat för en del som vill få till det. När jag började på Kunskapsskolan Norrköping ett halvår sedan så gick jag bara in, kunde välja Kunskapsskolan och lägga till Norrköping och sen blev jag godkänd på direkten. Jag har inget riktigt svar på det, men vi kan gärna titta på det tillsammans som du. Så stanna kvar där efter så kikar vi på det. Några mer frågor? Kan vara. Nej, och det där är väl en bra avslutning, för det är lite det vi finns till för i Gang Sweden. Vi är ju ett forum där man kan ställa frågor och få hjälp. Kanske egentligen mest med Googles produkter, men vi kan en del om till exempel sånt där annat också. Och mycket det handlar om är att ställa en fråga, så försöker vi ta reda på svaret. Så ni som sitter där, jättekul att ni var här. Om ni inte är med i vårt lilla community så tycker jag att ni ska gå med i det. Så antingen låter ni oss scanna era brickor och så får ni ett mejl om hur man går med i vår grupp där man kan ställa frågor. Eller så finns det QR-kod där man kan scanna här för att gå med i gruppen på direkt. Stort tack för mig!